Jättekul att få börja, inte bara kul och ärofyllt utan också säga glad för det, för att jag misstänker att det kommer att vara ganska mycket så här praktiska ingångar och åtgärdande tankar resten av dagen. Och då tänkte jag att jag passar på att vara lite filosofisk istället och prata om kanske mer orsakerna till hatet, som jag ser det utifrån min forskningshorisont, som då i första hand har handlat om barn och internet, som sagt. Men det är ju inte ett isolerat fenomen, och ålder har egentligen inte så hemskt mycket med saken att göra. Det är ju utan tvekan så att hat och hot på nätet är ett hot mot vår demokrati. Främst, som jag ser det, genom att det är hot mot individer och grupper. Mot individers och gruppers liv och välbefinnande. Och att det då blir självreglerande mekanismer i det här. Att den som riskerar hot och hat blir tystare, lydigare, konformerar sina uttalanden och handlingar. Och i förlängningen så kan ju det också betyda att man konformerar sina tankar. Och det är en ytterst allvarlig risk, om, ja, beroende på vilken sida man står på, såklart. Så att jag ser det här som ett väldigt allvarligt problem, och jag skulle ju också gärna vilja citera Johnny där, att det är verkligen, det blir värre hela tiden, men jag är i grunden optimistisk. Jag tror att det kommer att bli bättre, men just nu så är vi ju inne i kanske den värsta fasen av alla. Vi hade någon sorts smekmånad med internet i 15 år. Då det var, kändes som att det var en befriande kraft. Vi kunde använda nätet för att hitta kunskap, för att hitta varandra och söka omkring bland möjligheter i livet. Och sen så kom den här otroliga pisksnärten tillbaka, som främst drabbar de som i början tjänade på digitaliseringen. För den, hat och hot drabbar marginaliserade grupper i samhället hårdast. Och det är just de marginaliserade grupperna i samhället som man tidigare har kunnat konstatera har varit de stora vinnarna på digitaliseringen. Så det är en väldigt, väldigt otäck situation. Att personer som av olika skäl befinner sig då i någon typ av utanförskap i samhället riskerar att fara väldigt, väldigt illa. Och en sån ganska tydlig grupp är ju kvinnor som uttalar sig offentligt på något sätt. Och det behöver ju inte vara offentligt i den gamla meningen, alltså i gammal media eller så, utan det kan vara offentligt även på en modernare arena. Det är en riskgrupp, helt klart. Och en ännu större riskgrupp idag är ju transpersoner, som faktiskt inte ens har några juridiska rättigheter på samma sätt som andra personer har. Och då är ju frågan vad vi ska ha för strategier för att hantera det här. Och idag kommer ni ju få höra flera olika ingångar. Men jag tänker mig att vi hela tiden behöver tänka på olika nivåer. Att det är inte antingen eller. Ja, men såklart, det är ju ett komplext problem. Men ibland så strävar ändå lösningar iväg åt det ena och det andra hållet. Och jag brukar jobba med något som jag kallar för tårtmetaforen. Jag kanske inte ser jättebra. Jag kanske inte kommer gå till historien med just det här ordet. Men jag tänker mig att vi måste jobba i lager, som vi brukar baka tårtor. Och att lösningar måste kunna finnas på varje nivå. Om man tänker sig att längst ner så har vi den personliga nivån. Där måste man hitta strategier för att hantera livet medan allt det här pågår. Och sen lite högre upp kanske det kommer gruppnivåer som familjen.
hur gör man i familjen för att hantera såna här saker? Och sen skolan och organisationer, företag. Och sen så kommer det översta lagret, är någon samhällsnivå. Där det handlar dels om praktiska lösningar, lagstiftning, rutiner för polis och så vidare. Hur skolor hanterar saker. Men också allmänna attityder till människor och till kränkningar. Och sen så som dekoration då på tårtan, kanske. Jag har inte tänkt klart här riktigt, men det, så skulle man kunna tänka sig att det är filosoferandet omkring det. För det är ju det som är egentligen grunden. Vad har vi för människosyn? Tycker vi på allvar, har vi verkligen anammat tanken om allas lika värde, rätt till värdighet eller inte? Och har man inte gjort det, då kommer man ju ha helt andra lösningar än de som jag kommer att prata om idag och som förmodligen hela den här dagen kommer att handla om. Så det är en ganska viktig del. Och alla de här nivåerna är ju viktiga. Så vi får inte fokusera på en eller bara prata om att det är lagstiftningen som ska ändras eller rutinerna som ska ändras eller att folk ska skärpa sig och sluta gnälla. Som det faktiskt lyfts fram ibland, att man säger att ja, men alla är så himla lättkränkta. Vi är världens mest lättkränkta folk och sånt där. Det är ju en ganska oförskämd förslag till en personlig lösning då, att folk ska sluta ta åt sig. Men sen kan det också vara så att vi behöver hoppa mellan de här nivåerna. Så det är därför som jag har tänkt ut den här tårtan. Då, att man kan behöva jobba på flera olika nivåer samtidigt. Och de kan vara motstridiga. Och det tror jag att vi måste acceptera. Ett sådant exempel på en motstridig strategi är till exempel separata rum. Som har blivit en ganska stor grej idag. Som en lösning för individer och grupper. Att diskutera viktiga saker för just de personerna och inte bjuda in hela världen till den här diskussionen. Och det är ganska provocerande för en del som måste stå utanför det här rummet. Och egentligen så strider ju det mot någon sorts samhällsidé om att alla ska omfattas av alla tankar. Om man har ett separat rum för bara kvinnor, Så brukar det anklagas för att vara diskriminerande och sexistiskt och alltså könsdiskriminerande. Vilket det ju är på något lite skruvat sätt såklart. Men det är ju en lösning för att komma runt just sexismen. Så att den typen av lösningar där de krockar, där min personliga lösning krockar med någon sorts allmän samhällsnytta, tror jag att vi måste bli bättre på att acceptera. Därför att vi kan inte offra en massa människor på vägen tills vi har löst problemen. Men ändå så kvarstår ju den viktiga frågan, var kommer det här hatet ifrån? Det är ju det som vi verkligen måste diskutera. Sen kan vi plåstra och komma på hur man stoppar det ena och det andra. Men vad är orsaken? Och då tillhör jag dem som ansluter mig till tanken om att hat grundar sig i destruktiva normer. Att vi kan ju se att hat riktat mot vuxna och mot barn väldigt, väldigt tydligt är grundat i diskrimineringsgrunderna. Det är väldigt mycket kvinnohat, det är rasifiering, det är transhat, det är hat riktat mot funktionsvariationer och så vidare. Det är väldigt mycket som är kopplat till just det som kallas för diskrimineringsgrunderna. Och det är någonting vi måste nysta i då. Om vi kan se att det är så, så har ju det någon orsak såklart. Och då har vi det här svenska begreppet normkritik eller normutmanande förhållningssätt eller normkreativitet som har vuxit fram som en förklaringsmodell till att hat uppstår.
För hatet på nätet är ju såklart ingenting nytt. Det ser ju mycket värre ut. Och för många av oss är det första gången vi ser det på svart på vitt. Väldigt många av oss som på olika sätt befinner sig i en marginaliserad situation har ju stött på det innan. Men det är inte riktigt lika tydligt när man blir avbruten på alla jobbmöten, så är inte det lika tydligt som när man får hatmejl där det står vilken usel människa man är. Grunderna är de samma, men det har delvis andra uttryck. Och om vi kan anamma den teorin om att hatet grundar sig i de destruktiva normerna, så handlar det om att krossa de normerna, såklart. Att ständigt arbeta normutmanande. Och det är en väldigt så här positiv tanke, därför att jobba normutmanande, det är något som man börjar med själv. Det är ingenting som man kräver av en regering eller av lagstiftande församling, att de ska bla bla bla. Utan där börjar man här och nu. Och det är ju lite enklare än att försöka påverka andra. Det är nog svårt, men det är, på sätt och vis är det ganska positivt om man kan anamma det. Sen brukar jag tycka att det är viktigt att prata om den andra sidan av exakt det här fenomenet näthat. Samma typ av starka känslouttryck och engagemang som istället då yttrar sig i positiva yttranden och handlingar. Det brukar jag kalla för nätkärlek, med ett samlande namn, och det omfattar allt från att gilla saker i sociala medier, dela det andra har gjort, och även mycket, mycket djupare vänskapliga kärleksförklaringar, som att stötta någon i en kris eller tipsa någon om hur man kan få hjälp, eller tala om att så där har jag också haft det en gång och det gick bra och så vidare. Den typen av, ja, det är en väldigt bred definition som jag använder mig av, som där de här kärleksfulla förklaringarna som då är vänskapligt inriktade i första hand, inte romantiska, kan vara det som får folk att orka med. Och det här ser inte jag som, tycker inte att det är viktigt att prata om det bara för att det är någon sorts motvikt. Det ska inte liksom uppväga hatet, för det kommer det aldrig att göra. Hur mycket kärlek man än får, så är hatet ändå alltid så himla farligt. Men jag tror att det är bra att prata om det för att vi ska tänka på vad det är som motiverar hela den här skiten. För att annars så är det ju meningslöst. Om vi bara, det enda vi läser om är hat och hot och obehagligheter, och då verkar det jättekorkat att vi ens använder internet, och att internetanvändningen ökar hela tiden. Men förklaringen ligger förmodligen i att så många får så mycket stöd och hjälp att det är viktigt i vardagen, och för vissa helt enkelt livsuppehållande. En annan viktig punkt som jag tror att vi också måste bli bättre på att prata om, det är att vi måste sluta göra det här till ett ungdomsproblem. Det finns en typ av dubbelbestraffning av unga människor i de här sammanhangen, där de får skulden både för hatet och för kärleken. Faktiskt. Jag får ibland frågor så här, om jag kan komma och prata i något mediasammanhang om hur vi ska få ungdomar att sluta hata, för det här näthatet är ett sånt problem. Och det, så är det ju inte. Det är inte ungdomar som står för merparten av hatet. Så vitt jag vet så har jag aldrig fått hat från någon som är under 32, som jag bedömer det. Utan det är ju människor som har jobb och förmodligen då vita mätta män som hör av sig i första hand. Och det är inte en grupp vi adresserar så generaliserande. Eller jag gjorde det nu, men det var ett undantag. Och samma sak, så pratar vi ofta lite nedsättande termer om gilla kulturen. Och de gillar allting till höger och vänster, och de är så himla ytliga, och de bidrar till sexualiseringen av samhället och så vidare. Och det är också helt orimligt. Hur skulle liksom en 14-årig selfiefotograf ha hunnit ens med att bidra till sexualiseringen av samhället? Det är för mycket begärt av henne, helt enkelt.
Och jag tror att det blir ett sätt att slå ifrån oss ansvaret att göra det till ett ungdomsproblem, för då känns det lite enklare. Ja, men om vi bara uppfostrar dem lite bättre och skolan kan väl ta det här. Och sen vad gör vi med de här som sitter i stugorna och faktiskt hatar på allt de stöter på? Och dessutom så har många av dem faktiskt barn hemma. Det är också en viktig sak att tänka på. I många sammanhang så får man för sig att det är någon ensamstående tokboll i Norrlands inland som sitter ensam. Men det är inte bara så, utan det är väldigt många som faktiskt har familj och jobb och försörjningsansvar. Jag tycker det är väl nästan lite, jag vet inte om man ska skratta eller gråta åt den här jättekorta minipaniken som rådde kring Pokémon Go. Men det är ett ganska bra exempel på dubbelbestraffning. För veckan innan den bröt ut, då klagade alla fortfarande på att ungdomar satt still och att det var så farligt. Och sen började man klaga på att de fick benhinneinflammation för att de var ute och kuta. Bara, bestäm er. Men där finns det en liten nyckel, tänker jag också. Att varför gick den över så fort? Vi har ju de här ständigt upphoppande panikerna som vi som jobbar med det här får hantera. Ja, nu ringer media, nu har det hänt något igen. Och så får man dra samma grej. Man bara byter ut namnet på appen och säger samma sak. Men den där gick över på en kafferast. Det var ju liksom, det blev ingenting. Och det beror ju såklart på att vuxna började spela. Och då fanns det en ingång till att förstå. Och då, där tänker jag att det är kanske en nyckel till att börja bryta ner det här skuldbeläggandet av unga. Om fler vuxna skulle anstränga sig mer och förstå saker. Kanske vi skulle åtminstone i lite mindre utsträckning kunna skylla på unga. Jag tror att i grunden så handlar det om att göra oss till ansvarskännande individer allihopa. Det här är en bild som jag tagit på Verket i Umeå, som är ett DIY-musikställe. Där man har skrivit ut på väggen, rent ut, att här är sexism, rasism och homofobi otillåtet. Det här är en plats där ni kan känna er som hemma. Gör någon dig obekväm, kontakta arrangörerna. Det står på väggen. Och det tycker jag är så fint. För det är som en påminnelse varenda gång man går förbi det. Att, ja, det här kanske inte var okej. Jag kan kontakta arrangörerna. Det står till och med vem jag ska kontakta. Så egentligen är ju det här de här 16 sidorna som man villkor som man godkänner när man går med i något socialt medium. Fast man har det på väggen. Så att man har liksom, det blir en crossover. Och det tror jag är viktigt att vi börjar prata om det. Att ansvaret ska komma inifrån. Vi behöver ta ansvar utifrån också. Vi behöver ha folk som säger så här. Om du inte gör det här, då får du böter eller fängelse eller åker ut och så. Det tror jag också. Men när ansvaret kommer inifrån, det är en mycket, mycket starkare kraft. För hur mycket lagstiftning vi än har, ursäkta alla jurister, så är det så att folk ändå begår brott. Det är inte så att vi bara kan höja straffsatsen och då minska brottsligheten. Men om folk däremot har egna drivkrafter att vara schyssta, så blir det någonting annat. Så i grunden handlar det om tre saker som jag ser det för oss individer. Och nu pratar jag enbart på individnivå. Vi måste börja unna oss att skydda oss själva. Vi måste förstå att var och en har rätt att skydda sig själv på olika sätt mot kränkningar. Vi måste också bli bättre på att stötta andra. Det är inte så att den som blir hatad och hotad ska behöva föra kampen själv hela tiden. Det är inte säkert att energin räcker till det. Och inte minst så måste vi se till att inte bli hatarna själva. Att vi ska inte bidra till det dåliga klimatet någonsin. Där har ni mitt visitkort upp med era enheter om ni vill ha kontakt med mig på något sätt. Det här är då min bok, Nätmobbning, näthat och nätkärlek. Ja, härligt. Ja. Tack så hemskt mycket, Elsa. Är det någon... Mm.
måste bara, det för just det här du sa, det här att testa någonstans, så du vet jag och jag försöker, man försöker liksom leva där man pratar om också, testa saker. Och det tror jag är otroligt viktigt. Så någonstans om någon känner att de funderar över, ja men det är lite där som du sa just, att ja men selfies och så här, börja ta lite selfies med plutmun, så ska ni se att det blir ganska, ni börjar förstå hur det är. Mm. Att man inte tar en bild. Nej. Utan man tar 150 och så är det en som blir bra, ja. Till exempel, bara en sån detalj. Mm. Det vet jag Sara gör. Finns någon fråga till Elsa medan vi tar fram de som kommer efter? Eller kommentar. Eller kommentar. Jag täckte allt, eller hur? Ja. Jag märker det. Bra, då får vi tacka dig. Tack för att du kom. Tack. I år igen. Ja. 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 Jag jobbar ju med dialog på sociala medier en hel del. Har du några praktiska tips till mig för att stävja nät? Eller bekämpa näthatet? Alltså jag, praktiska tips? Ja. Problemet. Och då tänker jag så här, jag försöker ju inte delita, utan jag försöker ju istället gå in i diskussionen och möta. Ja, just det. Upp hellre än att fälla direkt. Ja. Vad säger du? Ja, och det är jättebra om du kan göra det. Men jag tycker att det handlar så mycket om alltså individens egna beslut i varje läge. Eftersom, alltså, okay, om man tänker sig ett företag, så kanske man får fatta beslut och se om en policy, och så får man hjälpas åt och genomdriva den. Men om det är till exempel du själv som ska göra det, så handlar det om hur mycket du orkar och hur mycket du tar det personligt. För det är ju så himla olika. Och där finns det ju då ännu större risker med det här att kanske tillhöra en marginaliserad grupp. För då är man, har man varit utsatt hela sitt liv förmodligen, och då har man närmare till rädsla när det händer någonting. Så att vi kan inte säga någonting generellt om man ska svara eller inte, utan det, man måste i första hand se till att man tar hand om sig själv. Och om det räcker, om man då orkar med att svara, så är det underbart. Alltså jag beundrar verkligen alla de människorna som går i svaromål. De gör en fin samhällsinsats. Men det får inte vara ett krav utifrån att individer ska orka med det. På sikt, att har man den rutinen, så kanske det bidrar till ett förbättrat klimat. Ja, just det. Om man kan göra så i längden, jättebra, så kanske det kan bidra till ett bättre klimat. Det tror jag absolut. Nu tappar jag bort. Vem är det som säger det? Att man ska adoptera en hatare, en rasist eller någonting. Jo, Emanuel Karlsten är det som säger det. Och det är så himla bra. Jag har faktiskt en sån som jag adopterat. Jag tänker inte outa mer, för då kanske hen blir lite stött. Att det skulle vara det handlar om, vår relation. Men just att att kanske jobba med någon. Prata, diskutera, försöka att inte vara så kategorisk själv. Även om det är klart man är kategorisk om alla människor har lika rätt, såklart. Men ja, nu måste vi släppa in andra. Tack.